som har en sombrero och en Mei. What face och en Genji. What? Och en rappare. Vad har de för tanks? En Ryan och tror du inte är något mer. Nice. Vänta. Våran low ground widow funkar inget bra. Vi blir vi blir jätteknullade i vår backline. Jag dog. Jag dog. Deras rappare pumpade upp volymen så åkte de. Men skylt jävel. Ja, han swappade sin dog shit widow. Nice. Se på fan. Nej, vad dåligt William. Åh, det där vill jag inte prata om. Men vad? Herregud. Jag har Bladé, de har BT och EMPE, så jag antar att jag bara försöker spela LOS och sen kommer bitet och sen är det det. Eller? Ingen sleep. Du, vart är han? Hej! Vad fan gör de där bak? Det kommer varken bit eller EMP. En Genji på mig, han är låg. Han dör. Jag är på en yellow line. Jag ser det. Du jonglerar hans PUNG! Ja. Så kan man göra antar jag. Oh god vad jag suger William. Men det är kul med solkant. Jag vet inte, halva deras lag har bara sprungit efter och hardfokusat mig. Där kommer bitet. Jaha, ja, det var så. Jag har inte kunnat göra någonting när fighten alltså. Rappan. Jag har tagit så mycket trash damage i den här fighten så det finns inte. Han har ingen cooldowns på mig. Anna låg. Hon har fitta i röven. Ja, Blade. Hon har tröjt till höger uppe. Nej på mig. Hon har ett i liv. Skär hon. Där, vi stod och hjälpte mig. Ja, hon hade trippelblinken, as usual, för alla tracers har alltid en trippelblink. Det var bara en dubbelblink! Wee, wee, baby Raggy! Hurry! Det där var inget bra. Hej då. Gissa vem som har hittat en Winston? Oh, smile. Deras Ana står bara hardscopar. Wow. Att hon inte knuffades ut där, det var sjukaste. Ingen recall tracer. Winston halva och är en bot. Ana? Det är på Ana. Yeah.
Jävlar vad vi kombinerar! Snart blade igen. Ja, blade nästan. Han var ensam. Ingen blir slipad. Fick ett armor pack. Winston en springbär efter mig och deras tracer pilar också för det där. Jag blir stunnad i en leap. Och vårt lag, ni måste döda han! Nu är det för sent, den fighten torskad, eller? Jag vet inte, 4 stycken i deras lag var på oss. Och vi tappade en McCree samtidigt som vi stod mot 4 stycken. Det tyckte jag var imponerande på mer än ett sätt. Kom, jag har en plan. Vart är Annan? Jag ser hon inte. Hon står där, oh my fucking god. Re-unlucky. Älskar när folk pickar Winston som bara springer efter mig. Upp för väggjäveln, skojar du spelet? Jag blir hackad såklart. Det är hoppacket, det är hackat, obviously. Jag har ingenting att göra. Hoppa in och det har vi. Har du silver i lem? Brons och 11. Nej. Allting jävligt tight. Jag älskar att bli förföljd av Winston, Divas och Aner! Alltså deras Ana tror jag har gjort mer damage på mig än vad hon har healat under hela gamet. Alltså jag skojar inte ens. Har du silver damage? Nej, brons är 4-1. Ja, typ vad det är, 5 och 5, 5 och 6. 6,9, wow. Jag vet inte, jag blir bara förföljd av en Diva, Winston, Tracer, Ana. Oh, jag levlade. Klick. Vart var jag var på väg nu? Till den där lilla pluppen tror jag det var. Eller var till den? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vilken tar jag hellre? Det kanske är det där jag tar. Best killstreak 15, i limbs 15. Interesting. Åh, nu har vi Oliver på DPS, nu snackar vi. Han är tung. Han är hitscan-guden faktiskt. Ja, ah, titta, de har Winston. Kommer soft-leapa. Jag är långt därifrån. Eller jag är min när hon tittar. Den här annan är två bar. Du har en poopist i rövhålet. Nej, jag blir hackad.
jagad och jag blir jagad av Winstons och Doomfist och gud vet var. Och Ryan suicidar. Anna. Ryan är ingen charge. Ryan samlar. Är på Ryan fortfarande. Bakar av heals. Nice. Du och jag vill. Jag får så jävla mycket fit fokus på mig. Det fanns sinnessjukt. Ja. Tracer på megat. En bit bakom det. En apa bakom dig, han är låg. Jag behöver hjälp, jag är död. Hey guys, we killed Genji, good job! We only traded infinite ult charges and the 0 million deaths. Men vet fan! Det här är inget bra. De har en sombra. Hon har fitta i röven, never mind. Inga den att baila i alla fall. Jag går och bladé, vet inte vad jag kan göra. Ingenting, för jag blir harassad. När Winston följer literally bara efter mig. Det är coolt som kommer bli ett japon. Halva hoppet. Winston i vår backline. Jag är död. Ryan är låg. Dead är du i då. Tracer ingenting, tack. Sombra på megat. Jävla apjävel. Bensinmacken sombra på mig. Ja, hon stack. Hon är uppe. Hon går runt bakom hoppacket igen. Nej, whatever. Ta pointen bara. Jag ser en annan. Jag kommer, eller? Nej, hon död sig själv. Ryan halva. Jag kan kolla om vi hittar något i stägran. Nähä, hon gick på och dog. Jag har snart blade igen. Anna? Megat. Ryan låg. Ja, jag är fortfarande på Brigitte. Halva hoppet här på mig. Pack på cooldown. Jag måste ladda kaststjärnor. Som vanligt. Min sweep. Ja, min alltså. Sombra, ingen fitta. Alla är toppen. Trugan. Jävlar vad vi knullar om! Du och jag, bokstavligen talat. Det var bara du. Vad sa du? Det var 20. 32 är silver. Ja. Silver damage är, jag tror det var... Jag hade 35 och typ någon 10 någonting tror jag. 7 eller något. Oh, jävlar, det var du och jag, trugan. Det var bara du och jag. Oh, vi håller under handen. Oh, ja, fan. Alltså, jag smeker min förud just nu. Nice ägning av trugan. Ja, du ser, trugan. Du spelar så bra så du får komplimanger av pallet. Nice. 35, 10 000. 32, 27. Du och jag, Oliver och Kid, Sid. Lirar ni 2v10, pretty much. Vår Anna lyckas väl kanske gilla någon gång. Eller jag vet faktiskt inte, gjorde hon det? Jag kanske bara fick majoriteten av heals och payload. Det
lite sådana stats man vill säga, typ plus healing received och skit. Ja. Sen bara, healing from objective whoring. Ja. Skulle det stå 420% på mig. Hoppas man full cancer aids line på sig stäger med hela gamet igen. Det hoppas jag med. Det sa de bara. Manfara, tror jag det var. Nej, det var det inte. Fan, vad var det jag tyckte? Nej, det var bara för att han smalde. Nej. Jag får lite dyka direkt på honom här. Men kan jag sluta bli taggad? Jag bara dör av spam. Jag chokar allting på nu. Ja, där kommer en brig, jag dör. Helvete vad jag chokade. Jag blev så jävla fucking spammad! Alltså jag fattar inte. Och så blir du bubblad i sista sekunden. Det sista som händer, du blir... Gud vad triggad jag blir där. Kan det idioten inte gå dö? Du går inte och dö, ditt jävla mupp-CP. Hittar du något trevligt där? Det är en Hans som försöker runka av dig. Nej, han bailade. Alltså alla jagar mig i deras lag, ser du? Jep, jag ser. Det är jättekul. Jag kan inte göra något i deras backline alltså. Ja, Blade. Har vi Nano, nästan. Jag kan ju hoppa in och ulta först, och så kan jag hoppa ice kommer. Hanson. Bobbars Hanson mot deras uppgång. Mig. Tack. Nice. Jag jublar bort dem. Nice! This is doable, I think. Åh, fan att jag vill bara runka för att jag blir så jävla avupphetsad. Avupphetsad? Vad kallar man det då? Man ser inte nerhetsad. Eller? Pling. Pling plong. Eller säger man avupphetsad? Eller nerupphetsad? Nerhästad. Jag gillar apor. Heja, heja, heja. Oliver är en liten röv. Han suger pung med sin mun, men inte med en annan hund. Pallet, kan du bara släppa sargen och bli Overwatch-proffs eller? Har väl mig eller? Förmodligen. Nu har de dive. Rondon ska följa efter mig. Jag har soft hopp här så. Du är ner bortifrån. Doomfist! Jajamän. Diva halva. Jag behöver hjälp. Ge mig reset, tack. Han är låg. Nej, man poppade honom. Han kommer hoppa på mig, oväntat. Jag är död. Heal of Halo. Alltså jag vet inte vart resten av vårt lag är. Jag fattar inte, vad håller de på med? Jag har nästan ett Blade och den som har näst mest har format 44%. Alltså vad håller de på med? Det är inte trevligt. Nej! Det är inte trevligt, de är sämst!
Oj, du, alla hoppade på mig här. Backlinen. Jag får annan info. Samma skit, gärna. Tack. Det är Brigitte här. Halva. Doomfist låg. Nej, det är han inte, för han hade fullt i sköld och fick typ ett armor pack. Jag slog ett dash, två slag och han har nästan fullt i liv. Gorilla. Doomfist på mig. Ett i liv. Jag chokar allting. Tack. Appan är halva uppe. På mejlån. Halva. Ja. Han är jättedålig. Han, alltså han är verkligen urslit dålig. Ja, han har. Tracer. Alltså, de är verkligen jättekåta på mig. Doomfist. Brig. Hegast, jag håller i min 600 HP sköld. Nej, det är bara 500 i 17 sekunder. Och ingen kan göra någonting. Oj, vad kul att balansera. Apan. Jag har 29 final blows. Jag har nästan blade igen. Jag har 101 player knockback. Nice. Anna. Hon har sleep och cooldown. Hon står på en brig. Jag kommer upp på high. Kommer komma en apa på mig. Oväntat. Apa och ingen bubbla. Alla vänner sig om mig. Jag måste hjälpa vår backline. Ja, de har inga heals. Ja, de, våran backline blir knullad. Inte lika hårt som deras. Haha. 59 limbs. 43. Var det silver? Yes. Jag vill inte vara den, men det känns som att vi carryade det gamet rätt hårt. Nej, säger du det. Åh, han fick play of the game. Han måste ha varit jätteduktig. Jag vill kolla här. Oj, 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 oj. Mm. Oj, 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 vad duktig han är. Oj, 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 vilken lirare. Holy shit, kolla på det. Oj, oj, oj. Jag har aldrig sett en Winston vara så jävla bra. Objektiv time in up out. Nice. Ge mig en minut eller två eller tre eller 4:20. Fy fan vad slitsamt det där gamet var. Kämpa lite grann. Alltså fucking jävulst. Det är det där jag menar, liksom att man måste slita så där hårt för att vinna ett game. 79 till 35.05. Jävlar. Har du någonsin varit master på det där kontot tidigare? Åh, yeah. Oh, fy fan vad nice. Jävlar Rugan, ska vi spela mer? Ja, det vet. Ja, då gör vi det. Vi har så kul.